Senast vi såg så talade vi om det här, om kroppen. Och då berättade vi bland annat hur mycket kroppen kunde sköta sig själv utan att man behövde göra någonting. Att den andas behöver man inte tänka på. Att blodet cirkulerar runt behöver man inte heller tänka på. Att, ja, du kommer ihåg det här att vi var uppbyggda av miljontals små celler och att de nybildas ibland. Och det klarar den också av, kroppen, utan att man behöver tänka. Och det är väldigt praktiskt, för då kan man ju syssla med annat. Man kan ju leka eller läsa eller arbeta eller vad man nu vill göra. Men andas alltså. Det gjorde vi för att få in syre. Och det får vi från luften när vi andas. Och det behöver vi inte heller tänka på. Men det finns saker där vi måste hjälpa till. Det finns nämligen mer än syre som kroppen behöver. Nämligen näring. Och näring, ja, det får vi oss när vi äter. Det här kanske du känner igen. Det är ett hjul med mat. Det är alltså ett mathjul. Nu ska vi prata lite grann om den här maten. Om vad det är för någonting. Varför det är bra. Varför vi måste äta det. Och på vilket sätt det är nyttigt för kroppen. Och sen har vi gjort lite filmer, för vi har varit och besökt olika fabriker, industrier, där man tillverkar olika sorters mat. Så du ska få se hur det går till, bland annat hur man gör glass. Ja, du kanske känner till den här. Det här mathjulet, det består alltså av, ja, se här, grönsaksbiten. Ja, ser ut att vara lite fel, för det är något rött här, ser jag, men det är en tomat och det får faktiskt räknas till grönsak det också. Och så ser jag, ja, är det, jaha, jaha, här kommer fruktbiten i alla fall. Det ser jag absolut här, det är äpple, päron, ser jag, det är apelsin, det är väl en citron och så lite bär som jag inte kan känna igen riktigt. Ja, det här är kött- och fiskbiten. Här ser jag skinka, köttbullar, det är fläskkotletten, korv och fisk. Jag ser inte vad det är för fisk, gädda är det inte. Här är fettbiten, det är alltså margarin. Så ser ni att det står olja. Men det är ju inte sån här olja som man har för att värma upp hus, utan det är matolja. Den här kallas för rotfruktsbiten. Det är alltså potatis, det är morot, det är rädisor, det är en lök. Och här kommer brödbiten. Lite konstigt bröd i mitten där, men det är nämligen spaghetti. Spaghetti växer inte på buskar om ni trodde det, utan spaghetti gör man av mjöl. Men det ska ni få veta mer om sen. Och här har vi mjölkbiten. Det är mjölk, det är ost, det är yoghurt, det är glass. Glass hör faktiskt också till mjölkbiten. Ja, nu kan man fråga sig varför de delat upp det på det här sättet. Jo, det finns faktiskt en tanke med det. Det är nämligen så att det finns olika slags näringsämnen i de här olika bitarna. Och de har delat upp det så här så att man ska veta att om man under en dag äter så man får med sig en liten bit från alla de här, då vet man att man har ätit rätt och fått i sig all den näring som kroppen behöver. Hörru Janne, det är något konstigt med ditt mathjul alltså. För att om jag skulle vilja ha en måltid nu, då skulle jag vilja ha en smörgås, va, med leverpastej. Finns inte med på ditt mathjul? Och så skulle jag ha på leverpastej, skulle jag hacka lite fin härlig gurka på så här. Finns inte heller med? Och så till det så skulle jag vilja ha en kopp choklad. Eller en härligt glas, ja, apelsinjuice eller äppeljuice eller någonting sånt. Ja. Och sen skulle jag avsluta med en banan. Det anser jag vara en riktig, bra och näringsriktig komponerad måltid. Men de här sakerna finns överhuvudtaget inte med på ditt mathjul. Hur förklarar du det? Oh, men Kalle, det här var ju exempel. Vi skulle inte få plats här om man ritade dit all bra mat och all bra grönsaker. Utan här har vi tagit fram exempel bara. Det finns ju annat. Fast det här är bra exempel. Men visst finns det annat man kan ha här. Och sen mathjul kan man ju göra själv. Och rita av och ha hemma. Och ja, så här använder jag mitt mathjul. Här har jag nu det som jag ska få äta sen när programmet är slut. Det är min lilla middag här. Och här ser du att jag har alltså då köttbullar, jag har potatis, jag har tomat, jag har glas mjölk, och jag har en hård brödskiva med margarin på, och så har jag en apelsin. Då ska vi se här vad det innebär på mathjul. Jag hade alltså köttbullar, ja. Det har vi här.
Och sen hade vi... Jag hade en hård macka här igen. Det var med bröd med margarin på. Så. Och sen hade jag potatis. Och så hade jag en tomat. Så, och sen så har jag en apelsin som jag tänker ta till efterrätt. Apelsin, vad här. Så, det var väl vad jag hade. Ja, och då ser vi här. Nej, jag hade glas mjölk också. Ett glas mjölk. Nu har jag alltså fått med, ja, en bit av varje så här har jag fått med. Det innebär alltså att jag har fått i mig lite näring av olika slag från alla bitar här. Och idag ska vi prata om den här biten. Mjölkbiten. Eller mjölk- och glassbiten. Mjölk, det är väldigt gott. Vet du förresten hur mycket mjölk man bör dricka om dagen? Vad tror du? Jo, så den 2 glas. Det är lagom. 2 glas mjölk om dagen. Då får man i sig vad man behöver av mjölk. Och mjölk, det finns ju i väldigt massa olika former. Här har jag plockat fram vad man idag kan köpa i affärerna när det gäller mjölkprodukter. Då ser du här har vi gräddfil och vispgrädde. Sen har vi här lättfilen och lättmjölken. Och det är bra för de här heter lätt därför att det blir mindre fett i dem. De är mycket bra. Här har vi mjölk, standardmjölk som det kallas för. Och den vanliga filmjölken. Och så här framme har vi yoghurt. Yoghurt i det här. Här har vi en vanlig yoghurt. Och en som de har blandat i blåbär. Ja, yoghurt, det är ju en sak som man förr gjorde i sina hem i Bulgarien, ett land långt söderut. Och påminner lite grann om vår filmjölk. Men idag så gör man yoghurt i mejerierna, inne i fabrikerna där. Och så här går det till när man gör yoghurt i Sverige idag. Flera gånger varje dag så kommer det stora tankbilar fulla med mjölk till mjölkcentralen. Och mjölken, ja, den kommer som du vet från korna. Så den här bilen har varit ute och hämtat mjölk på olika bondgårdar. På mjölkcentralen så gör man olika sorters mat av mjölken. Man gör lättmjölk, filmjölk, margarin, ost och yoghurt. Och här ska du nu få se hur man gör yoghurt. Ja, först så tömmer man förstås ut mjölken ur tankbilen. Man skruvar fast en lång slang på tankbilen. Och på så sätt så kan mjölken rinna från tankbilen rakt in i stora kar som finns inne i mjölkcentralen. Och det här är ju väldigt bra. För på det här sättet så går alltså mjölken direkt genom slangen från bilen in i mejeriet. Så att det finns ingen chans att mjölken hinner bli smutsig på vägen. Nu är vi inne i mjölkcentralen. Där kokar man först bort vatten från mjölken så att den blir tjockare. Sen skruvar man på en kran så att den fingervarma mjölken rinner ner i ett kar. Så här. Ja, det tar ju lite tid för karet är stort och det är mycket mjölk som ska fyllas i. I karet finns en sån här rörslev. Den blandar ihop alla de olika sakerna som behövs när man nu ska göra yoghurt. Så ja, nu är karet fullt med mjölk. Så sätter man igång blandaren och häller i gelatin. Och gelatinet, ja, det gör att yoghurten blir tjock. Sen behöver man det här. Det är syresatt mjölk. Och vad är nu det då? Jo, det är mjölk och en viss sorts bakterie som är bra för yoghurten. Den syresatta mjölken gör att yoghurten håller sig färsk längre. Och att den smakar bra. Och att den blir så där lagom tjock. När man satt till det syresatta mjölken
får yoghurten stå i 4 timmar och tjockna till. Och efter 4 timmar, ja, då har yoghurten blivit så här tjock. Precis så tjock som den ska vara. Man rör om yoghurten med rörsleven en liten stund till. Yoghurt kan ju ätas så här som den är. Men den kan ju ha olika smaker också. Jordgubb, citron, blandad fruktsmak eller blåbär till exempel. Idag gör man yoghurt med blåbärssmak på mjölkcentralen. Det är blåbärssylt som man blandar i yoghurten. Mm, vad gott det ser ut, va? Och när yoghurten och blåbärssylten blandat sig ordentligt så kan man fylla sen blåbärsyoghurten i plastburkar. Och så här går det till. Det var alltså yoghurten det. Och här har jag alltså tagit fram lite andra mjölksorter. Ja, det finns några fler, skummjölk och så, och långfil har jag inte med. Men det här är de vanligaste mjölkprodukterna som man kan köpa. Och det är alltså lättmjölken, det är lättfilen, vanliga filmjölken, vanliga mjölken, standardmjölk kallar man det för. Jag har gräddfil och jag har vispgrädd. Och så har vi yoghurten där. Ja, vad är det som skiljer de här åt då? Ja, det är klart de smakar lite annorlunda. Och så är det att de innehåller så väldigt olika mängder fett. Om jag tar till exempel lättmjölken eller lättfilen och häller upp ett halvt glas lättfil så här, så får jag i mig när jag har druckit det så här mycket fett. Om jag istället tar samma mängd, alltså ett halvt glas filmjölk eller av den vanliga mjölken, då får jag i mig så här mycket fett. Ja, en viss skillnad onekligen. Det här. Skillnaden mellan lättfil och vanlig fil. Eller lättmjölk och vanlig mjölk. Men om jag nu istället går över till att vilja ha en gräddfil. Då får jag i mig så här mycket fett. Så mycket mer fett får jag i mig då. Och skulle jag istället ta ett halvt glas vispgrädde. Ett halvt glas rent vispgrädde. Då får jag i mig så här mycket fett. Ja. Det är ju en väldig skillnad här mellan lättfil och vispgrädde till exempel. Och det här, den vanliga mjölken, standardmjölken. Ja, det heter så för att det här är, ska vi säga, normal fet mjölk. Och lättfilen och lättmjölken, där har man plockat bort fett. Så att det bara finns så mycket kvar av det som från början var så mycket. Och det har ju bara funnits de senaste åren det här. Och det har man gjort helt enkelt för att de allra, allra flesta människor i det här landet, de får i sig alldeles för mycket fett. Och det är inte bra för kroppen. Vi sa ju det här att du ska dricka 2 glas mjölk om dagen. Att det är bra för kroppen. Och istället för att ta 2 glas vanlig mjölk så kan du till exempel ta 1 glas lättmjölk och 1 glas lättfil. Det blir ju samma sak. Då får du i dig 2 glas med mjölk. Ja, mjölk, ja. Man kan göra mera saker av mjölk. Här har vi ostar. Här har jag 2 stycken ostar. Så är det en här som är stora hål i. Smakar rätt mild i smaken. Sen har jag en här som är lite mindre prickar i. Och den är lite starkare. Och, ja, det finns ju hundratals, flera hundratals sorters ostar. Så smakar lite olika och man har gjort med dem på olika sätt. Man har kryddat, de har haft sig. Men allihopa börjar med att det är mjölk. Här är en annan typ av ost. Det kallar de för smältost. Och här har man alltså smältit ner osten till en massa. Och det är väldigt bra för att det här kan man då bre direkt på smörgåsen. Det är bredbart det här. Och då kan man ju hoppa över att ha smör eller margarin. Utan gå direkt på det här smälta osten. Så
får man ju i sig lite mindre fett på det sättet. Och det här, ja, det här är lite intressant, för att det är inte någon vanlig komjölk den här osten är gjord på, utan det är en blandning av komjölk och getmjölk som man får fram. Det här, det är alltså mesost. Ja, mjölk. Ja, det finns ju en sak till man gör av mjölk. Någonting som är väldigt, väldigt kallt. Så kallt som man nästan fryser bara man tänker på det. Vet du hur man gör en sån här glasspinne? Jo, först så börjar man med att blanda ihop en glassmet. Man har mjölk, skummjölk. Och det är ju mjölk som det nästan inte finns någon fett i alls. Och så använder man socker. Vanligt strösocker. Ja, det har man ju för smakens skull. Sen ett pulver som kallas för stabilisator. Och det här pulvret, det gör att glassen blir lagom tjockt. Och så ett annat pulver. Emulgator. Det ser till att allt blandar sig ordentligt till en smet. Glukos behövs också. Det här är glukos. Och det är en sorts socker som inte är lika sött som strösocker. Och glukos, det används för att glassen ska smaka bra. Och så till sist fett. Det används också för att glassen ska få en smak som är fin. Så här blandar man ihop glassmjölk. Först mjölken. Och så blandar man ihop sockret med stabilisatorn. Och emulgatorn. Så rör man om lite. Och så ska det ner och blandas med mjölken. Och så glukosen. Och nu fattas bara en sak. Just det. Fettet. Men så här lite glassmet, så det gör man ju verkligen inte. Utan glassmeten, den blandas i, ja, såna här jättestora kar som finns i glassfabriken. Och glassmeten, den värms upp så att den blir tjock. Och så att vissa bakterier dör. Och så här ser det ut inne i karet. När glassmeten är klar och riktigt ihopblandad och tjock, så går den genom långa rör till maskinen som formar glasspinnarna. Här rinner glassmeten ner för att formas till glasspinnar. Varje sånt här litet hål formar till en stycken glasspinne. I hålen så är det kallt så att glassmeten fryser till och blir hård. Och just det, nu behövs det ju en pinne också. För man måste ju ha en pinne för att kunna hålla i glassen. Ja, det är inte lite glasspinnar som den här maskinen kan göra. Men det fattas någonting på glasspinnen. Ser du vad det är? Ja, just det. Man ska doppa dem i choklad också. Gott med glass, va? Ja, tycker jag i alla fall. Ja, det här var alltså mjölk. Olika saker man kan göra av mjölk. Och som sagt, två glas
lättmjölk om dagen. Det är bra för kroppen. För då får vi oss näringsämnen som finns i mjölken. Och näringsämnen, den finns ju då i all bra och nyttig mat. Och det här det behöver vi. För att, ja, du kommer ihåg kanske att kroppen var uppbyggd av miljontals små celler. Och de förnyar sig. Och då behövs det näringsämnen för att det här ska kunna ordna sig. Och vi behöver, för att skelettet ska växa, så behöver vi näringsämnen. Och för att få energi, för att kunna orka med saker. Orka tänka, orka springa, hoppa eller vad man nu vill. Ja, för det behöver man ju energi. Och det får man då om man får i sig rätt näringsämnen. Det finns ju massor med näringsämnen av olika slag som tillsammans bygger upp och får kroppen att fungera. Titta här ska du se. Det här, det är vår kropp. I den finns det olika näringsämnen. Så här mycket vatten finns det i vår kropp. Ja, det är ju knappt man kan tro det. Och vatten, det är ett viktigt näringsämne som till exempel för runt alla de andra näringsämnena i kroppen. Ja, och så har vi så här mycket proteiner i kroppen. Proteiner, ja, de hjälper till att bygga upp cellerna bland annat. Ni vet ju alla att de där miljontals cellerna som finns i kroppen, att de håller på att byggs upp. Och så här mycket fett har vi i kroppen. Fettet ger oss energi och kraft att orka med olika saker så att vi inte blir så trötta. Och kolhydrater. Så här mycket kolhydrater finns det i kroppen. Kolhydraterna, ja, de ger kroppen energi, precis som fettet. Resten av kroppen består av många olika näringsämnen. Till exempel kalk, som är bra för tänderna och skelettet. Järn, som är bra för blodet. Vitaminerna, som hjälper till så att vi kan använda alla de andra näringsämnena. Så du menar att härifrån och ner här så har man vatten hela vägen här, så va? Och jag hör hur det skvalpar alltså. Och här skulle det vara ett fettbälte då. Och vad var det med? Här i höger axel har jag lite kolhydrater här. Och här i huvudet, så här var det lite järn och vitaminer som snurrar runt, va? Det där tror inte jag på. Nej, det är klart att det inte är på det sättet. Jag ska förklara. Klart att man inte har vatten i benen och kolhydrater här och så vidare. Alltihopa är ju blandat och finns överallt i hela kroppen. Och vatten, ja visst har vi alltså så mycket vatten i kroppen. Men vi har det inte i form av rent vatten, utan det är ju uppblandat i blodet, består ju av mycket vatten till exempel. Så allt det här finns ju blandat, alla de här näringsämnena. Och det är därför det är så viktigt att vi äter ur alla bitarna ur mathjulen. Så att man får i sig alla de olika slags näringsämnena. Sen transporteras det alltså runt i kroppen av blodet, så ser till att de näringsämnen man behöver kommer dit där de fungerar och där de ska vara. Och mjölk har vi ju pratat om nu. Och mjölk är väldigt viktigt därför att det har ett ämne som heter kalk i sig. Och kalk, det behöver man. Och det som framförallt i kroppen behöver kalk, det är skelettet. Skelettet och tänderna. Och särskilt när man är barn och växer, då växer ju hela skelettet. Skelettet var ju stommen i kroppen. Det växer ju hela tiden och då måste det ha kalk. Men även när man är vuxen så måste man ha lite kalk för att hålla skelettet i bra form. Och tänderna som sagt. Och får man då i sig för lite kalk, ja, då kan det bli så att tänderna blir för sköra och att man därför får fler och större hål än vad man skulle fått om man har fått i sig ordentligt med kalk. Och det bästa sättet att få i sig kalk, det är alltså att dricka mjölk i någon form. Men man behöver ju inte bara varje dag dricka mjölk. Man kan ju fantisera med mjölken också och se till att göra lite små rätter med mjölken. Ja, jag har ett exempel här. Jag ska göra fruktfil. Jannes fruktfil kallar jag den för, men man kan kalla den för vad man vill. Och för att göra den så behöver man följande saker. Man behöver en bunke. Man behöver kniv. Man behöver äpple, apelsin. Och man behöver lättfil. Och så behöver man ett decilitermått. Så här. Det här är vad man behöver för att göra en fruktfil. Som ni ser här så har jag redan fixat till lite innan här. Jag har skalat apelsinen och klyftat den. Nu hade jag tänkt mig att det här skulle vara för två personer. Och för två personer då tror jag det blir lagom med 4 deciliter lättfil. Ska vi se, det blir alltså 1, 2, 3 och 4.
Där kan man naturligtvis ta mer eller mindre, det beror ju på hur man vill ha det. Där får man ju pröva sig fram hur man vill ha det. Men jag tycker det är bra med 4 dl. Ja, så tar vi äpplet. Äpplet sköljer jag först. Och så ska jag göra likadant här, att jag klyftar upp äpplet så här. 4 bitar. Och sen är det här inne i äpplet så har vi ju kärnor och kärnhus. Och det brukar jag ta bort för det är lite beskt det där. Det är klart, det kan man ju ha kvar om man vill det, men jag tycker att jag brukar ta bort det. Sen när man skär så här så måste man vara försiktig, för nu har jag en väldigt, väldigt vass kniv. Den är väldigt vass. Häromdagen när jag gjorde det här så skar jag mig faktiskt, det blödde här. Ja, det var inte så farligt, men det gör ju lite ont när man skär sig, det är ju lite onödigt. Det går ju faktiskt att klara sånt här med en vanlig bordskniv, så som man har när man äter kniv och gaffel. En sån går ju bra faktiskt, fast det är klart att det är lite trögare, så jag brukar ha den här. Men är man det minsta osäker så är det bra att ha en trög kniv, för det är ju som sagt onödigt att skära sig. Sen när jag har klyftat äppelbitarna så skär jag upp dem så här. Och här kan man naturligtvis ha stora bitar, små bitar. Det får man ju välja själv. Jag tycker det här är lagom stora bitar. Nu använder jag så här äpple och apelsin. Men det är klart man kan ha annan frukt också. Det här blir väldigt gott, men det är klart man kan ta, man kan ju till exempel ta den frukt som är billigast. Nu gör jag likadant på apelsinen, jag skär den i små bitar så här. Om det är blodapelsinen är lite röd. Kanske någon blandapelsin. Så skär jag upp den här. Ja, ni såg ju här i yoghurtfilmen att de hade blåbär i yoghurten. Visst är det gott, men det kan man ju göra själv. Det är ju roligare. Det blir ju billigare också. Så skär jag upp det här. Nu har jag alltså ett äpple och en apelsin som jag skurit i bitar så här. Och här hade jag då alltså 4 dl. Det är lätt, fin. Sen tar jag en sån här. Och sen så för jag ner äpplen i det hela. Apelsinen också. Så här. Det går lukta gott här ska jag säga. Så. Nu tar jag en slev. Slår man om lite försiktigt så här så att det blandar ut sig så här. Så här. Ja, och då är det klart. Väldigt enkelt. Och väldigt gott. Smasken så här. Ovanligt gott sätt att dricka lättfil på, ska jag säga. Och lätt att göra också. Nyttigt också. Här ska du få ett recept så du ser vad man behöver och hur man gör. Det här behöver du ta fram. En skärbräda, en kniv, det kan vara en sån här eller en vanlig bordskniv, 1 dl mått och en bunke. Och så naturligtvis 4 dl lättfil, ett äpple och en apelsin. Och så här gör du. Skölj äpplet och skala apelsinen. Skär äpplet i klyftor och klyftorna i bitar. Klyfta apelsinen och skär klyftorna i bitar där också. Häll efter ner lättfil, äppelbitar och apelsinbitar i bunken och blanda ordentligt. Och så är det klart. Ja, så lätt är det alltså att göra Jannes fruktfil. Men den går att göra på annat sätt och med andra frukter. Om man nu äter det här som ett mellanmål och också tar till en smörgås. En hårt bröd här hade jag tänkt mig, så jag ska göra sen en macka här. Hårt bröd med leverpastej direkt på och så ska jag skiva en tomat på det också. En sån smörgås till det här. Då har man fått ett fint mellanmål. Hejdå, vi ses!